Viktiga ord Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om kränkande förbehandling. Kränkande förbehandling Detta begrepp används för att beskriva beteenden eller handlingar som syftar till att skada, förödmjuka eller förolämpa en annan person. Det kan vara fysiskt, verbalt eller psykiskt och kan förekomma i olika sammanhang, som skolan, arbetsplatsen eller i sociala sammanhang. Mobbning, detta är en form av kränkande förbehandling som innebär att en person upprepat och medvetet utsätts för negativa handlingar eller beteenden från en eller flera andra personer. Det kan vara både fysiskt och psykiskt och kan leda till allvarliga konsekvenser för offret. Offer, personerna som utsätts för kränkande förbehandling eller mobbning kallas för offer. De är de som lider av de negativa konsekvenserna av andras handlingar eller beteenden. Förövare, de som utför kränkande förbehandling eller mobbning kallas för förövare. De är de som medvetet beter sig på ett sätt som skadar eller förnedrar andra personer. Vittne, personer som bevittnar eller ser kränkande förbehandling eller mobbning kallas för vittnen. De är de som kan ge viktig information och stöd till offer och hjälpa till att stoppa kränkningarna. Empati, detta begrepp handlar om förmågan att sätta sig in i och förstå hur en annan person känner och upplever en situation. Empati är viktig för att kunna stödja och hjälpa personer som utsätts för kränkande förbehandling eller mobbning. Konsekvenser, detta syftar på de resultat eller följdverkningar som kan uppstå som en följd av kränkande förbehandling eller mobbning. Konsekvenserna kan vara både kortsiktiga och långsiktiga och kan påverka både offret och förövaren. Tystnadskultur, detta begrepp används för att beskriva en kultur eller ett sammanhang där kränkande förbehandling eller mobbning accepteras eller ignoreras. Det kan vara svårt för personer att tala upp och rapportera om sådana situationer i en tystnadskultur. Inkludering, inkludering handlar om att skapa en miljö där alla känner sig välkomna, accepterade och respekterade. Det är en viktig motåtgärd mot kränkande förbehandling och mobbning, eftersom det främjar positiva relationer och minskar risken för att någon blir utsatt för kränkningar. Förebyggande åtgärder, detta syftar på strategier och insatser som vidtas för att förebygga och minska risken för kränkande förbehandling och mobbning. Det kan inkludera utbildning, medvetenhet, policyer och rutiner för att skapa en trygg och inkluderande miljö.